Bismillahirrahmanirrahim. Varmt välkomna till denna Ramadan-serie där vi ska söka förstå betydelsen av de kortare kapitlen i den heliga Koranen. Vissa lärda inom islam tittar på ordet falak med en bredare betydelse än den som vi angett i föregående avsnitt, där alla Guds skapelser kan inkluderas i denna term. Detta eftersom via skapelsen av allt kan draperiet av tomhet skingras och ljuset av skapelsen träder fram. Nästa vers, mot det onda i det som han har skapat, syftar inte på den gudomliga skapelsen i sig att den är ond. Eftersom skapelsen är detsamma som existens, vilket är absolut gott inom islam. Ondska träder fram när varelser lämnar vägen Gud har gett oss att följa som skapelse. Ett exempel på detta är insektsbett eller bett från djur. De använder sina gaddar och tänder som vapen för att skydda sig själva, vilket i sig är en god egenskap. Samma sak gäller oss människor. Vi skapar vapen för att skydda oss själva med och hålla fienden borta. Om dessa vapen används i självförsvar och försvar av de svaga, så är det av godo. Men om vapen används för att oprovocerat döda oskyldiga människor, så är det helt klart en form av ondska. Samma sak gäller det med verktyg vi människor skapar. En kniv, exempelvis, kan skära upp en frukt, men det kan också användas för att skada någon. Därefter säger nästa vers följande: mot det onda i nattens tätnande mörker. Denna vers syftar till den intensiva och täta mörkret som inträffar under natten. Vissa lexikon i arabiska tolkar orden som mörkret av nattens början, vilket verkar osannolikt, och vi vet att mörkret blir tätare när det blir midnatt, inte i början av natten. En intressant tolkning är att mörkret här kan anses attackera eller rusa fram. Därför kan det beskrivas som att onda varelser attackerar och rusar fram mot oss medan de gömmer sig i mörkret. Vi vet också att det finns varelser som vi inte kan se med blotta ögat. Och därmed kan denna vers även syfta till dessa osynliga varelser. Termen waqab har rotbetydelsen av hål eller dike, så i verbform syftar det till att hamna i ett dike eller hål. Mot det onda från de som blåser på knutar. Termen nafatha betyder ursprungligen att ge ifrån sig en liten mängd vatten från munnen. Intressant nog så inträffar detta när vi blåser, och därför har betydelsen för detta ord används att blåsa. Men många kommentatorer har tolkat nafatha att betyda häxor som blåser på knutar när de gör svart magi. Vissa har även tolkat nafatha till att betyda odugliga och skadliga själar som har en negativ påverkan på dem runt omkring sig. Såklart säger inte denna vers något om att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam blev påverkad av svart magi. Det finns inga indikationer för detta överhuvudtaget. Men det är tydligt att den heliga profeten sallallahu alaihi wa alihi wasallam blev ombedd att söka Allahs hjälp från onda spåmän och häxor och eventuella attacker från dem. Slutligen ska vi titta på vers nummer 5 som säger följande: och mot det onda i avunden från den som avundas. Denna vers visar att avundsjuka är den värsta och vidrigaste egenskapen av ondska. Eftersom den heliga Koranen har jämfört avund med beteendet av vildsinta djur, ormar som biter och frestande demoner. Ja Allah, du är vår Gud och ingen räddning finns utom hos dig. Därför söker vi dig och ber om ditt beskydd från all ondska. Amin ya rabbal alamin, bihaqq Muhammad wa ala tayyibin tahirin.
بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kära bröder och systrar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jag ber om ursäkt att jag inte kan närvara idag på födelsedagen av Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam på grund av sjukdom. Jag hoppas att ni kan be för mig att jag återfår hälsan inshallah. Dagens fråga är från Sur al-Falaq och handlar om ett av orden som vi hittar i en av verserna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min sharri nafathati fil uqad. Ordet nafatha, vad syftar det till? Vad kan ordet nafatha syfta till? Skicka svaret till telefonnumret som anges i chatten. Och vi ber till Allah subhanahu wa ta'ala att vi kan ses igen imorgon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.